Är det här verkligen en bra idé? Vad menar du? Kan du verkligen flyga ett sånt här plan? Jag fick ju upp planet, eller hur? Jo, men... Börja nu istället! Lyssna på Riks FM, gott folk! Jag tror vi måste närmare lyssnarna! Riks FM, vi underhåller Sverige. Riks FM! Nu borde vi höras bra! Det här är sista gången jag flyger med dig!